Så, Dimp är enligt singlistan då efter en sökning inte välkommen in i the product eftersom ämnet är misstänkt hormonstörande. Finns rapporteringar för att vara reproduktionstoxiskt och ämnet har även identifierats i miljöövervakning. Man har hittat det i utsläpp i sjöar och sediment och även i människors urin och bröstmjölk. Så här får vi liksom en sammanställning av information och även då från ECHA som vi egentligen precis har gått igenom i ECHAs egna databas. Alltså ämnet har ingen harmoniserad klassificering men det finns på förteckningen över begränsningar. I slutet av sökresultatet så ser vi även information från Chemsex andra verktyg, till exempel Chemsex Marketplace för att hitta säkrare alternativ och Similarity som är ett verktyg som vi inte kommer gå in på idag men som också är bra att ha koll på och lära sig. Så de tre verktygen som jag precis gått igenom, ECHAs klassificering och märkningsregister, SIN-listan och Prio, ett verktyg för substitution, är en jättebra bas att börja med när man börjar med sitt kemikaliearbete. Men de är absolut inte de enda verktygen som man kan använda sig av. Det finns även till exempel branschspecifika databaser och listor som man kan jobba med. Och här vill jag mest visa, för att komplettera vår sökning, då, resultaten från Chemsex andra databas för textilier, The Textile Guide. Även här kan man söka på CAS-numret och resultatet för DIMP visar även på att det finns på frivilliga restriktionslistor, alltså de som tar steget längre och går före lagstiftningen, som till exempel H&Ms egna listor, Pumas egna listor, men även andra textilsektorlistor och certifieringar som Ökotex. Så för att börja så att samla ihop den informationen som vi har fått in i det här avsnittet som kallas detektivarbete så är det ändå rätt mycket trots att man inte behöver kunna vara toxikolog eller ens kemist för att kunna söka och få ett hum av så här, är det här ett liksom ämne vi ska jobba med på sikt eller är det ingen fara? Till exempel så har vi kommit fram till att DIMP är en mjukgörare då, i PVC och det är egentligen ett substitut då till andra ftalater som har blivit begränsade tidigare. Ämnet har ingen harmoniserad klassificering enligt CLP-förordningen. Och inga egenklassificeringar från företag, men det är då begränsat i leksaker av plast enligt Annex 17. Det finns även på SIN-listan som är en frivillig lista och även flera branschlistor över ämnen eller över då företag och organisationer som har tagit det steget att begränsa ett ämne utöver lagstiftningen. Så det här är ju definitivt någonting som man vill dokumentera i liksom sitt egna systematiska kemikaliearbete och ha koll på. Det här kan ju vara ett ämne då som visar sig inte vara helt säkert, men där lagstiftningen helt enkelt släpar efter. Så vad man gör med den informationen, det är upp till en själv. Men det är definitivt någonting som man vill ha under sin omvärldsbevakning och speciellt om det visar sig att det dyker upp i många av ens produkter. Kan det handla om att man vill göra en överseende av det här ämnet, en eventuell substitutions- eller utfasningsplan eller utbildningsinsats kring den här typen av kemikalier. Så man behöver inte göra utbildningsinsatser för alla kemikalier i hela världen, utan när man då börjar systematiskt få in den här informationen så kan man prioritera sina resurser i vad just ens egen organisation behöver. Jag kommer bara lite kort avsluta med den blå delen som kallas restriktionslista som är frivillig och några tankar kring signeringen som kan vara bra att ha med sig också när det gäller det praktiska arbetet. En restricted substance list är en lista över ämnen som är begränsade eller inte får ingå i materialet eller produkten. Och det här är egentligen ett sätt att ställa krav utöver lagstiftningen. Om ditt företag har tagit beslut om en egen lista över ämnen som ni inte vill ha i era produkter så kan man bifoga den när man skickar det här intyget till sin leverantör. Att ha en sådan restriktionslista är att gå längre än vad lagstiftningen kräver, men det ska ju förstås handla om relevanta kemikaliekrav och även för liksom, relevanta för ens egna varugrupp och material.
Så igen, helt frivilligt. Och är man då inte redo att ha en egen restriktionslista så kan man ta bort det här stycket från intygen innan man skickar dem till sin leverantör. Vi har fått in lite frågor om det tidigare. Så igen, har man ingen egen restriktionslista så ta bort den här delen. Det kommer inte påverka informationen ni får in gällande REACH-lagstiftningen och liksom lagstiftningskraven på så sätt. Att tänka på vid signering. Signering kan låta som en oproblematisk del, men även här kan det dyka upp lite liksom, saker som man vill tänka på av egen erfarenhet också när jag själv suttit med den här typen av intyg. Och det kan handla om sådana saker som att personen som kan svara på kemikaliefrågor kanske inte har mandat att signera alla gånger, och då kan det till exempel beröra sig om delen om just, för att det här är ett vanligt intyg och det gäller även till exempel miljömärkningsintyg, att man skriver att härmed intygas att ovan information angående angiven produkt är korrekt och att ändringar kommer att rapporteras till. Och det är just de här ändringarna som kan vara lite svåra att ta ansvar för då. Till exempel så kanske personen som gör produktsäkerhetsbedömningar inte är den som jobbar med marknad och gör de här besluten, och att det liksom inte funkar så bra internt. Så då kan det hända att leverantören lägger till en brasklapp eller disclaimer där det kan stå någonting i stil med to the best of our knowledge, alltså till den informationen vi har och så vidare. Och det är egentligen inget konstigt när man signerar intyg. Och sen finns det de som inte alls, som bara signerar och inte lägger till någon brasklapp. Så jag bara säger det, att det är inte jättekonstigt om det skulle komma tillbaka. Och då är det ju egentligen bara att läsa disclaimern och ta ställning till vad det innebär egentligen. Och vad för ansvar man kan förvänta sig från sin leverantör. Och det kan även vara så då att om man just idag vill lägga sig på nivån att uppfylla REACH-lagstiftningen så kan det vara så att leverantören redan har egna certifikat och intyg. Och då skulle jag rekommendera att man jämför informationen mellan då de här intygen som ni skickar iväg och det certifikatet man får tillbaka, och att de kraven som man punktat ner specifikt verkligen finns där. Vi uppfyller REACH är inte nödvändigtvis en tillräckligt bra liksom, informationskälla, utan se till att få med de punkterna på specifika kemikaliekrav som står i intygen, att de verkligen finns med i certifikaten som man får tillbaka, och mer information om hur man faktiskt uppfyller den lagstiftningen. Efterhand som man liksom lär känna sin leverantör och kanske lär känna den intygen som man får tillbaka, så kan man ju bara övergå till att liksom be om deras certifikat och inte liksom jobba med våra intyg. Det beror ju helt på hur den här leverantören i fråga jobbar, eller ens leverantör i fråga jobbar. Så det är också någonting som kan dyka upp i det praktiska arbetet som kan vara bra att ha med sig. Så vad ska man dokumentera all den här informationen som man får in i ett intyg och framförallt på ett bra strukturerat sätt? Vi har ju tagit fram, eller egentligen Trossa då, har tagit fram åt oss i Excel-ark, i ett Excel-ark där man kan dokumentera den här informationen. Och den finns då i stödmaterialet under fliken riskbedömning. Som jag då har gått igenom. Jag har gått igenom delen som vi ser i turkost. Som står för produktkartläggningen. Och vid sidan av det ser vi också kolumner för leverantörskartläggningen. Och riskbedömning och uppföljning som Anna kommer att gå igenom. Och som ni ser förhoppningsvis med tanken med Excel-arket. Är att få en slags fast struktur med rullgardinsmenyer. Som ger en standardisering som förenklar sökbarhet. Och därmed ger en bättre överblick. Efterhand som information fylls på så blir det väldigt mycket att hantera, så att ha en stabil grund är väldigt, väldigt bra att utgå från. Efterhand så kan man ju även börja få ut intressant statistik och börja räkna på till exempel hur många produkter som innehåller ämnen på kemikalieförteckningen, eller börja se mönster i att så här, det här materialet har vi mycket problem med, eller det kanske är specifikt den här kemikalien eller den här leverantören.
som är problematiska och sätta upp då en strategi, en plan för att hantera detta. Systematiskt kemikaliearbete och substitution blir mycket enklare när man har liksom faktiskt underliggande information och data att ta beslut utifrån. Och även då genom att jobba med rullgardinsmenyer så undviker man stavfel eller att man uttrycker sig på olika sätt och så sänks sökbarheten då i efterhand. Jag har igen själv erfarenheter av detta, så därför vill jag verkligen trycka på det, att sätta en tydlig mall från början underlättar mycket när man kanske sitter där med hundratals material som man ska uppdatera och sköta. Kan ju även vara så att man inte använder Excel utan man har egna liksom, programvaror, och det gör man ju liksom precis som man vill egentligen. Och för att bara zooma in då lite på själva produktkartläggningsbiten som jag gått igenom, så ser man radnummer och att arket börjar på rad 48. Och markerar ju då de här raderna så väljer att ta fram, så kommer man få de här rullgardinsmenyerna som då är dolda som man själv kan justera som man vill. Och här då har jag börjat med att fylla i då mina tre material för plånboken. Och materialnamn, datum, säsong, artikelnummer och vilket typ av material som det då består av. Sen kan man ju filtrera och hålla på precis som man själv önskar. I det här fallet har vi lagt ett förslag på om man har fått in ett underleverantörsintyg för att kunna förstå om man har börjat kontakta eller väntar. Man kan länka direkt till leverantörsintyget i sin utforskare. Även detsamma för säkerhetsdatablad om det finns några sådana. Man kan skriva in eventuella H-angivelser. Om det finns över 0,1 viktprocent i SVHC-ämnen, man skulle kunna lägga till en kolumn om SIN-listan till exempel. Eller om det då utreds under CoreUp, så att man har bra underliggande data att filtrera på när man vill liksom få fram information. Man kan lägga till det man själv önskar. Så allt som allt så är det är rätt mycket information just när det kommer till kemikalielagstiftning och arbete med dessa, och vi har ju egentligen bara snabbt målat över en del liksom, aspekter av det här arbetet. Men jag skulle sammanfatta det med att liksom börja sätta sig in i stödmaterialet, börja jobba med intyg, skicka det till leverantörer, läsa dokumentet övergripande lagkrav för varor. Och sen kan man lära sig ju mer och mer om lagstiftning, kemikalier, olika faroklassificeringar efterhand. Och det finns jättemycket bra faktablad hos Kemikalieinspektionen, och vi har försökt länka in dem övergripande i vår utbildning. Och framförallt att ha liksom en struktur på sin dokumentation från början, så sparar det liksom både tid och tårar skulle jag vilja säga över liksom tiden, och ger även intressant data om liksom leverantörer och produkter. Så man behöver liksom inte kunna allting för att börja, utan det här är liksom ett startpaket som är en bra grund. Så med det skulle jag vilja tacka för mig, och så ska vi då ha en fika som mina kollegor kommer informera mer om. Thank you.